är ju så gudagrant i backarna nu med vitsippor och lövskogsprickning och så. Så att man kan ju undra om inte gäddan kommer in till land bara för att ta sig en titt på det hela. Jo, ja. Man kanske skulle kunna tro det, men jag tror inte hon har tid med det. Nej, gäddan just nu. Då har du ju rätt om man har hört sägas att gäddmadammer då på en 10 kilo efter leken vände sig om och slukade gäddhornen på 4-5 kilo. Så ja. Då är de kan ju inte vara särskilt romantiska och se världen som vi på våren. Nej. Nej, men det är ju en skön tid och det är ju alltid lika spännande just nu när det är frågan om första gäddfisket. Visst, spänning i luften, det är ju ja, det är det. Ja, och sen har man ju chans då att få en riktig stor gädda. En riktig madame, ja. Och det är ju det spännande när man lever in, man vet inte vad som klipper på ju. Ja. Nej. Jo, de verkligen stora gäddorna i Sverige, de är ju tagna så här års. Upp på 20 kilos gäddorna i år. Ja. Tänk om en sån klämmer på. Va? Det är den där tiden som är lättast att komma åt där, för de vandrar in till lekplatser. Och plus att det kan stå ganska tätt med gädda på en enda plats. Ja, visst. På en bra flad eller lekvik. Så. Här har vi ju en typisk lekplatsmiljö för gäddan. Höga vassruggar och förmodligen ganska grunt intill land här. Och jag tror jag ska ta chansa på ett drag i 20-gramsklassen som fladdrar lite granna. Det ser ut så här i närbild. Linan som jag har, det är 0,25 medium haspelrulle och ett spö som pallar för vikter upp till 30 gram. Dags för action. Och här var det verkligen grunt, inte mer än en 60 centimeter. När jag fiskar gädda så blir det nästan till 100% med wobbler. Och just den här typen som liknar strömming eller sill. Va? För att jag fiskar väldigt mycket ute i skärgården. Och har förkärlek för wobbler som ser ut som en fisk. Och då blir det den här typen. Jag har fått kolossalt mycket gädda på. Och när man har fått det så blir det så att man... Ja, det är den första man knyter till tafsen. Sen använder jag ju också tafs för det mesta, för att på den tiden jag inte gjorde det så gick jag och tappade stora gäddor som klippte av linan. Säger man att wobblen inte uppför sig på samma sätt när man har tafs, men det har inte jag märkt. Det brukar inte gäddorna märka heller. Så. Jag tycker liksom att det gör inte så mycket. Men å andra sidan så är de här wobblerna konstruerade så att man måste arbeta med dem. Alltså det är inte bara att veva hem dem, utan man rycker dem. Försöker att få den lite levande. Med att låta den sjunka lite och sen börja rycka. Veva den ett par varv och så rycker den så här. Och då får den en där fladdrande fin rörelse som ofta gör att gäddorna inte kan låta bli att hugga. När jag ger mig ut och fiskar gädda så brukar jag alltid utrusta mig med lite olika typer av beten. Och det är därför att jag ska kunna då fiska på olika djup. Mina favoritbeten, det är ju då
utdraget. Och ja, hello, killer. Den här kan man ju då ställa in på lite olika djup. Alltså ställbar hakskär. Och killer. Och reflexspinnaren. Eller den klassiska dörrspinnaren. Har man de här betarna med sig ut, då behärskar man alla djup. Oavsett var i vilket vatten du fiskar. Jag brukar alltid börja att fiska med ett drag. Och då brukar jag välja ett grönmålat utdrag. Och när man fiskar gädda så har jag alltid tafs emellan huvudlinan och draget. En gäddkäft är ju som bekant full med 600-700 silvassa tänder som lätt biter av en nylonlina. Ja, nu ska vi se om jag kan klippa en gädda. Till botten och då blir det oftast att man får en massa skit på helgen. Ja, det är väldigt mycket. Ja, det är först en gräs här men å andra sidan som kan bli det. Hur djupt är det där du fiskar nu, Rolf, då? En halv meter. Och du klarar det från tången? Nej. Och du klarar det från skit på wobblen? Ja, jag kör den väldigt snabbt i ytan. Ja. Det är starkt. För de två första kasten hade jag två hugg på direkten ner. Jag har haft en påslag här. Ja. Och visst, och sen så... Jag började att driva där vi startade nu ungefär och så bort här. Och då hade jag ett hugg där ni ligger ungefär. Och missade det. Och vände mig om och... Yes. Vackert! Vad härligt! Ja, var den? Ja. Snyggt! Ja, håll igen! Wobbler, Rolf? Ja, ja, vackert! Den vanliga. Den var grann. Största hittills.
gälla med på det. Tog direkt på nedslaget, vet du. Hoppar upp en någon decimeter ovanför ytan och så råkar ner igen sen. Han var rätt fightig. De är sköna när han kommer efter sån grå skugga. Jag hade en här förut, vet du, direkt in till båten. Det var nästan så jag lyfte på fötter. Till gäddan hyser jag en viss hatkärlek. Och det säger jag därför att hon inte är snarfager och skåda, men hon ställer ju gärna och villigt upp dygnet och året runt och på de flesta platser. Och det är väl det som är det roliga med gäddfiske, att vi hittar henne i hela landet. Alltså de flesta människor kan fånga henne, och det tycker jag också är roligt, därför att hon finns där jag finns. Och man kan också fiska henne på många sätt, och det är något som fascinerar mig. Jag kan meta henne, jag kan spinna och jag kan trolla efter henne. Och hon blir stor och hon är stark. Och det är sådana saker som jag tror är väldigt väsentligt i sportfisket och som har fascinerat en från barnsben och upp till vuxen ålder. Lite krut i en del. Vad sa du? Vad fick du den på? På ett ute, gröngult. Jag ska variera det där nu. Kom igen. Tack. Gäddfiske, det är roligt, det är spännande. Och en av anledningarna, det är ju det att gäddan allt som oftast är väldigt pigg på att jaga och ta. Under en bra tid så kan man ha i kontakt med fisk väldigt ofta, väldigt mycket. Och när den är riktigt i tagen, då tar den kanske inte så där att man behöver vara så väldigt noga på beten och så. Men gäddan är den fisk man kom i kontakt med som pojke, och det är liksom en kärlek som varar livet ut så länge man fiskar. Därför att ja, det är en jaktmaskin, det är en haj som vi har här, både söt och salt, bräckt vatten i Sverige. Den är en fantastisk sportfisk tycker jag. Har de tagit mobblen med en gång när den har slagit ner, Rolf, eller har de följt efter? Jag har känt flera som har gått och knäppt efter, vet du. Ja, det. Väldigt försiktigt. Hur gör de när de knäpper? De kysser wobblen.
Vad fint. Lite lätt bara. Den här fighten ser helt annorlunda än de andra. Han kör mot botten hela tiden. Nu blir det fan med fart på han. Det är som. Perfekt överkäke. Ja, jag tycker om gäddfiske därför att det innehåller så mycket. Det är inte bara att fånga fisk. Varje kast, det är en ovisshet. Ska jag ha en liten eller en stor gädda? Det kan vara omväxlande med spänning, med dramatik och till och med skräckupplevelser. Det händer när gammelgäddan klipper på och man får hålla på kanske en halvtimme innan man har fått in till båten. Och sen ska man ha upp den i båten också. Och det är då de här spänningsmomenten kommer in i bilden. Nu ska jag prova en bobblor. Nu får vi se om vi kan gå en. Största hittills. Ja, hon sitter nog jävligt lurig. Ja, det gör hon. Sitter jävligt, hon sitter. Så fin ut. Ja, men hon sitter som mal. Ja. Fy fan, det blir svårt. Där gick den. Jag visste. Satt precis. Nej, nej, men hon var på 4. Det var hon sen. Den var sån. Dastum. Det är många svan på det som häckar det. Ja. Det är mycket gott om svan här borta. Ja, ligger och ruvar. Det syns ju tydligt. Jag tror att det var ett där inne också. Thank you.
jag ska nu visa hur man kan flå en gädda på ett enkelt sätt. Den här gäddan har Rolf rensat tidigare. Och då börjar det med att du skär ett snitt in till köttet uppe kring halsen. Och sen fattar du här fram till på vardera sida av de främre sidofenorna. Och sen drar du bara enkelt upp skinnet så här. Oj, det händer bara att det lossnar. Sådär ja. Det är det klart bäst om man har en trasa att hålla i. Och så måste man då ha ett mothåll. En avbruten trägren eller en spik och hänga i ett huvudet i. När det är gjort det här så skär man av huvudet sen. Och de här likadant stjärtfenan. De här sidofenorna eller ryggfenorna, de skär man ner vardera sida om ner till ryggbenet. Och sen fattar man bak till om fenan och drar loss den. Sådär, enkelt är det. Nu har jag då gjort klar den här. Och här är en filé till, klar för att tillaga. Titta här. Vad den här hade i magen. Stor kalas på mört. Halvsmälta och nästan nysvalda. Ja, det gäller att äta upp sig före leken. Feta och runda. Den här gäddan som hade haft festmåltid på mört idag på lunchen. Den ska nu bli en festmåltid för oss. Och den ska vi tillreda på ett väldigt enkelt sätt. På brasan är den till oss. Jag har här finhackat en inbuske. Det ligger här. Och gäddan är rensad. Det är väldigt noga med att man saltar ordentligt här inne. Mycket ska det vara också. På det viset. Och det stoppar då inriset i buken. Så här. Ska också torka slemmet av gäddan ordentligt. Det är noga med det. Så behöver han lite salt på sidorna. Mycket salt på ryggen. Och så ska den då förpackas. Den är riktigt tät sluten det här. Så på med brasan. Nu ska den ligga där och glösteka i 20 minuter ungefär. Ja, ska vi ta och smaka på den här rungspakade gäddan nu, grabbar? Ja, den ser verkligen fin ut. Jag tar lite det är en fin bit ändå. Ja, jag tror det. Jag tror det. Man får se till att man inte får en ris i. Brukar du käka gädda hemma, Holp, också? Ja. Men oftast inte på det här sättet, utan jag föredrar pepparotsgädda. Ja. Den klassiska. Ja, det finns ju många sätt att göra gädda på. Och det är ganska märkligt. Det var gott. Ja visst. Det var jättegott. Mycket, mycket fint. Att vi som exporterar så mycket gädda till kontinenten inte äter det mer i våra egna hushåll. Nej, märkligt.
Och här ser vi nu bara på ett exempel på vad, vad lätt det är att greja en sån sak. En fiskedag. Ja, visst. På stranden. Det här var jättegott. Det känner du att det smakar lite enebär också faktiskt. Det blir en lite extra krydda. Ja. Fin avslutning tycker jag på en sån här härlig dag. Visst var det det.